Lagkapten för ett OS-kvalificerat lag, hur känns det? Just nu känns det bra med tanke på att vi har gått vidare, så det är otroligt skönt. Inte mer än så? Nej, jag är stolt såklart. Jag tycker att alla som har varit här under dessa 10 dagar har gjort ett fantastiskt arbete både på och utanför plan. Så det är lätt att vara lagkapten då. Det hände ju rätt mycket i den här matchen. Liksom en jättestart av Holland och sen fick ni en bjudning och så tar ni kanske över andra. Men ni håller på att tappa i slutet. Hur var känslan här på planen? Lite samma sak. Alltså vi hade pratat om innan att Holland skulle sätta en jättestor press och mycket, mycket folk på läktarna som trycker på oss. Så det är klart att det kändes och de spelade inte dåligt i första halvlek. Det var vi som blev väldigt långa och höll inte ihop det. Sen tycker jag att vi blir bättre i andra halvlek, men det är fullt normalt också att de trycker på och lägger långa bollar och försöker få en kvittering i slutet. Efter VM när det blev klart att det skulle komma ett OS-kval, det kanske var lite, jag vet inte om ni hade dåligt självförtroende, men i media kanske inte trodde på er. Hur har ni era känts fram till den här turneringen och nu när ni står här klara? Nej, men alltså just efter VM så var det en stor besvikelse och att man fick en sån extra chans i ett sånt här OS-kval som ingen trodde att vi skulle få. Så vi bestämde oss ganska tidigt för att vi skulle ta den här platsen och gå in och verkligen göra allt som vi har kunnat göra. Och det tycker jag vi har gjort under dessa 3 matcherna. Kanske inte spelmässigt har varit alltid så himla finlir. Men det har varit mycket hjärta och inställning. Vad betyder det för svensk damfotboll tycker du? Nej, men alltså att vi är med i mästerskap är jätteviktigt för svensk damfotboll. Så att vi syns och hörs. Och vi har faktiskt inte missat ett OS. Så det ska vi inte göra nu heller. Varför skriker inte du så här som Olivia? Är du för rutinerad? Jag är mycket äldre. Mer mogen. Tack så jättemycket.